Hej, jag heter Sureja. Jag jobbar här på Linköpings stadsbibliotek. Sverige firar i år 100 år av demokrati. 100 år sedan kvinnor fick rösträtt. Detta kommer vi på biblioteket att uppmärksamma under året. Vi kommer varje månad att bjuda in en gäst som kommer att berätta om sitt engagemang och sin verksamhet med tema kvinnofrågor. Vi hoppas att ni vill titta med oss. Tack! Välkommen Sahar Khalili från Bolly Hopp. Stort tack! Berätta gärna om er verksamhet. Ja, men vi är ett allsångsprojekt som drivs av KFUM Linköping där vi har öppnat träningar för tjejer och deras mammor. Främst i Berga Skäggetorp och Ryd. Och den stora delen är ju fysisk aktivitet där vi har idrott. Allt ifrån fotboll, futsal, basket. För mammornas delar har det blivit mycket stavgång nu. Gympa och ja, men rörelse. Sen har vi mycket skolsamverkan i områdena med många andra aktörer också. Och har ett helhetsgrepp i de här områdena kopplat till tjejerna och mammorna. Är det viktigt med fysisk aktivitet för den här gruppen och varför? Absolut. Det är ju så att tjejer och kvinnor överlag med utländsk bakgrund står längst ifrån idrottsrörelsen. Och det här är ju någonting som för 5 år sedan när vi startade så insåg jag att det här är för stort glapp emellan. Och än idag så är det ju så att vi behöver modernisera och rucka på en del strukturer för att nå ut till målgruppen som ser ut som det är mig. När de här flickorna är i aktivitet och mammorna, blir de mer delaktiga på andra områden också, ser ni det? Absolut, det blir ett helt annat engagemang. Och inte minst i och med alla år som bara tiden bara flyger förbi. Men vi har ju också kunnat bygga upp en relation och ett förtroende i de här områdena genom åren. Och vi ser ett engagemang där det finns både kopplat till döttrarna och liksom bröderna. Och alla hör ju, alla brinner ju för sitt område på olika sätt. Så att även fast vi använder idrotten som medel så är det många andra frågor som dyker upp. För idrotten förenar? Definitivt. Händer det att de flickor som spelar hos er slussas vidare till andra eller vill prova på andra klubbar? Mm. Det ser lite olika ut. En del känner att det är bra med det här öppna. Vi har liksom inte några krav på att man måste anmäla sig. Det kostar ingenting. Det är lite så att vi sticker ut gentemot resterande idrottsliv. Vi är ju rätt unika i Sverige med det föreningsliv som vi har. En del känner absolut att de vill. Däremot är det lite svårare att ta sig vidare för det är inte många som kanske riktigt är redo för att öppna upp och ta emot. Sen är det de som sagt som känner att det räcker med det här en gång i veckan och jag kan komma och gå lite som jag vill och man nöjer sig med det. Från det att ni började till idag, ser ni ett ökat deltagande, antal deltagare? Ja, absolut. Och framförallt det nya som blev med Allsången var ju det just med att få koppling till mammorna och liksom idrotten där. Och jag kan säga att i de områdena, i alla de 3 områdena som är så har vi sett en normaliseringsprocess. Vi började i Berga, sen blev det Ryd och sen sist i Skäggetorp. Så där ser man ju det på ett helt annat sätt att det tar ju tid och det krävs ju tålamod såklart. Men det har blivit mer normalt till exempel. Det är mer, man ser fler tjejer som är ute och tränar. Då tar jag framförallt Berga som exempel. Det är en självklarhet att tjejerna när de kommer till aktivitetsparken så ska de också få ta sin plats. Och samma sak sagt om säkert Ryd och Skäggetorp så jobbar vi med frågan såklart också. Men det har hänt saker och det tar tid. Många som kommer, nya personer, alltifrån de som kanske har spelat förut eller kommer tillbaka. Och så har vi de som aldrig har varit med i föreningslivet. Som börjar antingen då när de var väldigt små eller nu när de har blivit lite äldre. Vad var motståndet i början? Men jag tror att vi ruckar ju lite på befintliga strukturer. Vi är ju inte så himla traditionella i det sättet med det traditionella föreningslivet. Och det ska vara de här fyrkantiga, du ska betala din medlemsavgift. Du ska stå i kiosk och du ska sälja toabalar och liksom underkläder. Och liksom, det där finns ju inte riktigt hos oss, utan för det viktiga för oss är att vi kan sänka trösklarna. Och man ska kunna träna på sina egna villkor. Men det är klart att motståndet har väl varit liksom mer att våga rucka på de här strukturerna och visa på att ja, men ska vi nå ut den här målgruppen så måste vi börja våga rucka på de strukturerna och sänka trösklarna. Sverige firar i år 100 år av demokrati. Mm. Det är 100 år sedan kvinnor fick rösträtt.
Tänker du att i och med den här föreningen som ni driver, den här verksamheten som ni driver, så får vi ju fler delaktiga i idrottsrörelsen, pratar vi om nu, att röra sig. Men också det att det hänger ihop fysisk aktivitet med skolresultat, med att barnen lyckas bättre kanske och mammorna kommer ut mer och kanske lär sig språket lite bättre, men också att man kanske vågar släppa taget lite och barnen växer som ansvar, självständiga individer och tar det här steget att eventuellt komma vidare till universitetet. Mm. Där har ni ju gjort ett jättestort arbete genom att få fler delaktiga. Hur vill du ha det i framtiden? Vad ser du på framtiden? Jag tror det är viktigt att vi alla, alltså vi måste tänka lite att vi alla har ett ansvar. Det stora problemet eller utmaningen som jag ser är att vi är väldigt många som vill väl. Många som gör väldigt bra saker. Men utmaningen har varit att hitta det samarbetet. Många som vill liksom nå ut den här målgruppen och på olika sätt stötta och sådär. Men vi menar ju på att menar man det på riktigt och man vill ge rätt förutsättningar och öppna upp, så måste lära känna på riktigt. Man måste vara på plats i områdena. Det räcker inte att komma en gång och säga att men nu har vi pratat med de här mammorna, nu har vi pratat med de här barnen och vi vet att det krävs så här. Utan man måste på något sätt ändå förstå målgruppen på riktigt. Och där menar jag på att alla de här som du pratar om med framtidstro och allt, där har vi alla ett ansvar. Får vi bara göra det vi är bra på och vi vågar prata mellan och vågar samarbeta, så tror jag att många fler kommer kunna bli delaktiga. Men vi måste våga rucka, som sagt, och sänka trösklarna och bjuda in på riktigt. Alltså det här är inkludering och integration och mycket sånt där. Det är många som pratar om det, men jag tror inte riktigt många riktigt har koll på vad det betyder på riktigt. Det behöver komma från båda hållen. Stort tack, Sahar, för att du kom. Och Bullyhops verksamhet vänder sig till alla i Berga, Ryd, Skäggetorp. Alla tjejer och mammor. Stämmer. Alla tjejer och mammor i de här områdena får delta i verksamheten. Tack för att du kom. Tack för att du fick vara med.